allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag så är det dags för en ny haul. Yay! Och det här är precis som min förra haul jag gjorde, så är det mixat. Ingenting är sponsrat, utan det är bara egenköpta grejer och det är från ett par olika ställen. Jag tycker att vi sätter igång med den tröjan som jag har på mig. Det är en rosa t-shirt ifrån Naked. Och jag kommer inte ihåg några priser i huvudet, så att jag klipper in det någonstans här i filmen. Jag köpte den här tröjan på Nakeds rea. Och till skillnad från... Jag beställde ganska många t-shirts. Och till skillnad från de andra så var den här ganska bra i längd. Jag gillar armens längd. På ryggen står det bang bang. En simpel t-shirt som går att matcha till det mesta helt enkelt. Så att den här tror jag att jag kommer trivas i toppen bra i sommar. Den här t-shirten har jag i storlek XL, för den som undrar. Jag har ju sagt att jag inte skulle köpa så mycket kläder nu under den här viktnedgångsprocessen. Men jag känner att kläder är ett så pass stort intresse för mig. Och för att jag ska känna mig motiverad så kommer jag vilja köpa lite kläder. Men jag försöker tänka på att dels kanske handla kläder som inte är så dyra. Och sen också att köpa kläder som där det inte gör någonting om man skulle gå ner 5 eller 10 kilo. Nästa plagg är också en t-shirt. Med liten volangarm. Och bak till så har den en synlig dragkedja och en liten rosett. Den här t-shirten är från Lindex. Och det jag gillar med den är att den är liksom lite tjockare i materialet. Den känns ganska stabil. Det känns inte som att det är en t-shirt som kommer tappa formen det första den gör. Den här har jag också i storlek XL. Och den sitter med ganska löst. Liksom. Den har ganska ledig passform. Den här tycker jag är supergullig. Jag gillar verkligen detaljen där bak. Jättefin i sommar till ett par jeansshorts. Eller till jeans också för den delen. På Lindex så köpte jag också de här byxorna. Och detta är Premium Quality Linen Blend. Så materialet består av 55% lin och 45% viskos. Likadant med dessa, de har resår i midjan, så de kommer jag kunna ha även om jag skulle gå ner i vikt. Jag har dem i storlek 44. De har ett lite så här randigt mönster. De slutar som ni ser precis ovanför ankeln. Och de har fickor på sidorna, vilket jag tycker är jätteskönt att kunna stoppa händerna någonstans. Jag har också nyligen gjort en beställning på ASOS. Där beställde jag ett par skor som tyvärr var både för stora och super osköna. Så de har jag skickat tillbaka. Men någonting som jag ska tänka behålla är den här rosa jeansjackan. Jag älskar den här färgen. Den här rosa tycker jag är otroligt fin. Den är lite, liksom, lite smutsig, lite mer åt det lila hållet. Den är stretchig som tusan. Enda nackdelen det är att den har fake fickor. Det är ett stort minus. Men annars så gillar jag verkligen hur den sitter. Jag tycker den är jättesnygg till vitt. Jag har den här i storlek 42 och den kommer från märket Only. Så det är möjligt att den finns i någon Only butik i Sverige också, men jag beställde den som sagt på ASOS. Riktigt nöjd med den här jackan måste jag säga. Nästa plagg är någonting som jag köpte på Nakeds rea också. Och det är en sån här lång hoodie. Och den har rosor på huvan. Inte ett fan av såna här rosor kan jag ju säga. Men den är den perfekta längden. Den går liksom under rumpan så att man kan ha den bara till leggings. Och den här kostade typ 160 kronor tror jag. Så jag tyckte att den kunde vara värd att köpa trots att den har rosor på huvan. Den är också lite tunnare i materialet. Vilket jag tycker är superskönt och framförallt nu i sommar. Den här har jag i storlek XL också. Om jag hittar plaggen som jag visar upp så länkar jag självklart dem här nedan. På Lindex så köpte jag också det här lilla hårbandet.
Jag vet egentligen inte varför jag köpte det. Jag tror att det var typ så här att jag behövde komma upp i en summa för att få fri frakt. Och då kollade jag på typ de billigaste grejerna som fanns på Lindex. Och då kom det här hårbandet upp. Jag tycker dock att det är ganska gulligt. Men jag har använt det när jag liksom har haft typ en knut på huvudet. Och så har jag bara satt den här. Så blir det ja, en gullig detalj. Då har vi kommit fram till sista plagget i den här halen. Och det är en klänning faktiskt. Den här köpte jag på Naked. Den är dock från Ruth and Circle. Och det är en omlottklänning. Den här köpte jag också på rean på Naked. Och hade det inte varit för att jag köpte den på rean så hade jag nog skickat tillbaka den. För att den känns inte jättebra i materialet. Jag har den i storlek XL och nu har jag ingen BH under den. Utan den är ganska urringad. Och jag tror att jag kommer att sätta i någon knapp för att den ska sitta ihop lite högre upp. Däremot så gillar jag ärmen på den, att den är lite längre. Jag tycker att omlottmodellen är väldigt smickrande. Man hade väl kunnat önska ett lite brunare ben till den här klänningen. Jag älskar färgen. Gult känns som en supertrendig färg nu i sommar. Den här kommer det absolut inte göra någonting heller ifall jag går ner 5 kilo till. Utan då tror jag bara att den kommer sitta ännu snyggare. Så ja, det här var allt för denna haul. Jag hoppas att du gillar den. Och om du gör det så får du jättegärna trycka på tummen upp. Glöm inte också att prenumerera på min kanal om du inte redan gör det. Ni får ha det så bra så ses vi snart igen. Hejdå!